folk som tog hand om Claes Göran. Han har gömt sig i bäbon hos mig. Jag går hemma kring bäbon och vaktar, så han blir kvar här i bäbon hos mig. Han stack ej västerut här om året för att knåda pastejer med hej. Han tog hit ner till mig raka spåret, för sig jag är Claes Görans pastej. Den där fjällbruden är nu på postverket sur när hon får sina pekoral i retur. För det var jag som tog hand om Claes Göran. Han har gömt sig i bäbon hos mig. Jag går hemma kring bäbon och vaktar, så han blir kvar här i bäbon hos mig. Hennes möbler som han plockar med sig här i bäbon, den kom bra till pass. Och med tv han kunde förse sig, det fanns klöver i hennes madrass. Men någon nyckel till bäbon får han ej som lån. Den har jag och jag låser dörren utifrån. Ja, det var jag som tog hand om Claes Göran. Han har gömt sig i bäbon hos mig. Jag går hemma kring bäbon och vaktar, så han blir kvar här i bäbon hos mig. Det går rykten i byn att Claes Göran sätts på bio med ett annat kvinns. Så han pillar upp låset. Några dyrkfria lås det ej finns, men Claes Göran ska ej dyrka dörrlås. Åh nej, ska han dyrka, ja då ska han dyrka mig. För det var jag som tog hand.